nu i det här albumet, just det här albumet, det blev bara jag. För när jag skrev den, jag satt i häktet och det var bara jag. Fuck it, jag get back online. Det är bara facts, numbers don't lie. Han med handskar, det är min shooter, det är min slime. Real niggas don't really die. Fuck it, jag get back online. Dude. Jag kan aldrig se. Det är så här mycket grejer, det är bara Pakistan som har gjort det. Kolla, det här det jag när jag var liten och sen det här och det. Ja, och sen det är Ramadan, du vet, när man ska äta den, lamm, jag vet inte. Abo, vad sjukt, den är het. Ja, ja, nej, det är när jag är liten, jag är hemma, sen det, efter Ramadan, man skär typ sådär djuret. Jag blev vän med den och så. Ja, valla, så man har sett mig, vi ska äta den. Det är väldigt intressant cover. De bara, vi ska äta den. I alla fall, ja, det var hemskt. Men alltså, jag gjorde en cover av det i alla fall, för att där du ser att det står pistoler på CO6. Den gjorde jag min fru som skrev, så hon sa, hon bara... Det är som att det, alltså, hon gjorde den här kameran för att jag håller i den här heten och sen vi är på väg ut från dörren. Och sen typ det är som att jag ser pistoler på CO6 till framtiden. Fattar du, som att jag fått en fråga. Jag har hållit på med det här albumet i 2 år nu. Jag har skrivit den förra året. Sen, eller 2 år nu, sen 2020. Alltså vet du, det är inte spela in som tar tid. Det är skrivandet, fattar du. Så innan jag ens går till studion, det går typ 1 år. Så att jag bara skriver. Du ser, ibland det kan gå 6 månader. Jag kommer till studion, Amir han rejectar allt, han säger nej, nej, nej. Det där är min process, det är då jag skriver. Typ. För då inget funkar i studion, fattar du hur jag menar? Det är då jag håller på att jobba på skrivande. Det kan ta 1 år det där faktiskt. Det där brukar inte gå snabbt. Jag kommer ihåg att vi började där i januari förra året. Exakt. Det var då vi började. Mm. Då hade vi en grund. Exakt. Och sen, då jag hade kommit med en påse med texter. Ja just det, ja, det där var sjukt. Sen då jag sa till dig, sen vi jobbade på den, sen jag började göra massa annat runt omkring. För att just nu jag var inte på platsen att få in albumet. Men jag kommer ihåg att jag sa till dig också att du borde liksom bara ta en break. Och sen komma tillbaks lite ja, mer. Ja faktiskt, mer man måste ändå göra hans blommor. Det var han som tog tag i hela albumet. Alltså han tog tag i mig, alltså jag typ... Ja man kan säga, det är vårt album alltså. Så för att han tog tag i mig och han sa till mig typ, det var mycket som... Vi jobbade på det, var som att gå in i ett labb. Så vi jobbade ganska intensivt flera dagar och återkommande fram och tillbaka. Det finns ju ibland jag skriver om en grej, jag skriver om en helt annan grej 2 månader sedan. Jag kommer tillbaka till den här känslan, så jag fortsätter skriva på det. Så jag kommer typ med halva sådana grejer till studion. Sen vi testar hela tiden, sen Amir är verkligen så, han är jätteduktig så på sån. Alltså när vi spelar in och så, för att han är på mig och han ser sanningen hela tiden, vi är aktiva. Så det är fram och tillbaka intensivt i studion. Som man skriver och sådär. Hon har ju en kodofimla. Kisma jobban kokainlaha. Hela diot natadan. Lago busso da weinlaha. Hon har ju en kodofimla. Kisma jobban kokainlaha. Det är en gammal somalisk klassiker, det är därför alla känner igen den. Och mannen, vi har, alltså inom Somalia, i vår somaliska community, alla har kontakt. Jag bara ringde, min mamma fixade till mig, hon ringde han. Hon ringde honom, han bor i Minnesota, så hon ringde någon som känner han. Någon släkting, sen han sa, han godkände låten, han bara clearade den. Jalla, god, han bara, du har min blessing. Jag skickar låten till han, gillar den. Bro, värsta banger, kolla, jag ska visa dig, somalisk banger. Alltså originalet är värsta banger, sen min låt, helt okej. Okay. Det är som en nostalgisk känsla för folk somalierna när de hör den här låten. Uff, the swag. Och det här kommer ta en stund, vänta innan jag hoppar in. Såg du hur lång tid det tog intro? Ja, vi vet ju själv, det är som sudanesisk musik också. Det är värsta intro. Jag sa till dig, det kommer ta en stund där. Kolla, han håller på sig där länge. Ja, i 1 minut har han så att dansa. Ja, man måste ändå ha värsta, alltså sådär. Självklart tror jag inte på att hålla på sig till 1 minut. Den här delen är det för ingen. Klassiker, valla. Det finns mycket att hämta. Jag kan visa dig lite somalisk musik. Jag är uppväxt i det här. Jag har hämtat inspiration från... Alltså det är inte ens att jag har hämtat inspiration från det, jag är den där inspirationen typ. Jag är hela grejen, förstår du? Jag har uppväxt hemma. Det här är det enda som har spelat sedan jag var liten. Och de pratar om musik, de har pratat om artister, det är dessa artister man pratar om. Det har alltid varit viktigt. Bara, sen dag ett? Det handlar bara om vad jag haft för kapacitet att göra det.
Förstår du hur mycket jag har utvecklat min penna och får alltså göra det? Egentligen, ja, jag har många sådana här tester innan, alltså, jättemånga. Jag har gjort, från första albumet till och med. Alltså, jag har testat, så, du vet hur många sådana här vi har på sådana här filer, sådana olika jag har försökt testa. Och så jag känner fortfarande inte ens att jag är i närheten av att brukar den här refrängen bara, jag hade tur, jag fick in den. Men det var sån, lite sån grej. Ja, om inte den hade läckt. Då hade exakt, vi, alltså jag lovade, den var inte ens alltså på huvudet. Jag trodde att vi skulle ha med den i albumet. Det är det. Men så fort vi såg responsen av det så tog vi ett snabbt beslut och bara, vi släpper den. Den versionen vi... Det verkade viktigt för somaliska communityn. Alla delade den. De sa att vi släppte den, snälla, snälla. Ja. När jag är i England, jag har varit i sån här sjukas rum. Okej? Okay? Det är det somaliska äldre gubbar, kvinnor, så fan. Och sen yngre, jag, Rage, så det artister, fattar du? Alla är ju artister, så man chillar varandra. Alla de somaliska artisterna. Den somaliska kulturen är... Ja, det är sjukt. De är äldre och alla chillar med varandra. De heter det? Somalia. Jag skulle aldrig våga göra det steget om inte jag har varit i såna rum. Förstår du? Som när jag var liten också i Rinkeby, jättemycket sådär inspiration. Typ att man går, tänk dig hur många mammor, pappor som vill höra typ, hej, du har släppt ett album eller någonting. Så varje gång det är en recension, varje gång jag går hem till en kompis, föräldrarna att de ska recensera mig. Din album bara så, varför svärde det där? Varför säger du så? Men du är bra, lalala, det är bra vad du gör för familjen, fattar du? Sådär. Ja, min mamma också sådär, det går inte en, alltså det är alltid jag blir recenserad och det är faktiskt sådär. Konstruktiv kritik ibland, ibland det är hype. Den här till exempel, den fick jag sådär mycket, när jag gjorde som på somaliska, den då fick jag mycket bra respons från somaliska communityn och föräldrar och sånt. Det är det här man måste visa, du vet. För innan, det är det som är problemet. Det är det där, det är så, ja, man vill supporta, de supportar, de älskar. Men typ, de kan inte stå bakom det jag säger, förstår du? Men de gillar framgång, de supportar framgången. Det blir lite så, förstår du? Sen när de får en sån här möjlighet, en sån här låt, där de kan stå för hela, det blir ju hype. Det är typ det som händer. En liten man barn! Låt mig ha mål, free at last. Hundra flaskor upp i klubben, screaming fuck the past. I'm free at last. Hundra flaskor upp i klubben, screaming fuck the past. Jag vet ju, för vad jag har hört också, att det somaliska språket är väldigt mycket poesi. Jag ska visa dig. Det är min mamma, hennes texter, de är jättedjupa. Hon har gått igenom mycket, eller jag kan tänka mig, jag förstod inte dem när jag var liten, men hon har gått igenom mycket. Hon har enkat två gånger, hon har förlorat en son, så när jag var liten, min storebror dog. Och sen det är inte så att vi alltså, pratar om det så mycket, typ. Så jag vet inte, det är ganska djupt. Men det är typ, det är så här, kolla, det, jag vet inte hur jag ska förklara till dig, det är en slags typ spoken word. Bro, jag vet bara inte hur man stavar de här grejerna. De har inte skrattat åt mig som jag håller. Tänk att det här är saker jag har kommit come across i mitt barndom. Då och då hittar en bok. Det står massa texter på somaliska. Du fattar inte hur det går. Man ser inte det så mycket. Hon visar inte det så mycket. Det är så min mamma är, fattar du? Okay. Och det är sådär, jag vill typ inte väcka så här grejer. Säga typ, kan jag få kolla på dem eller sådana här grejer. Jag vet inte ens vad det är. Jag har förstått inte förstått det. Men jag antar att det, alltså jag tror det är sådana här saker. Så här har man förklarat till mig. Allah mahad lahum udan amman wa ana lahum yani. Fattar du? Det är det här de gör. Vet du, vet du vad han pratar om? Jag fattar inte, det är djup somaliska. Okej. Okay. Alltså det är ett wordplay på en annan nivå. Okej. Okay. Fattar du? Jag vet inte hur jag ska förklara. Okej. Okay. Det är jobbigt att jag inte kan förklara. Jag önskar, det är därför jag vill ha mer av min kultur. Fattar du? Att jag själv inte, jag själv förstår inte så bra. Fast det är uppväxt i det allting, men man kan veta så mycket mer. Typ bara för när jag var liten, när de höll på så, jag hade inget intresse av att fråga vad är det här? Jag gick och spelade fotboll, fattar du? Det är sådär. Men man vill, man undrar. Nu när jag blir äldre, jag vill veta mer. Mashallah! Mashallah till er. Somalisk musik med. Här är lite mer musik. Det var somalisk musik, jag har använda vibe. Lite annorlunda vibe, men det är... Jag vill bara ska se på det, fattar du? Vi ska sätta på somalisk musik, så man kommer inte till det här. Kolla, jag pratar med Hussein från Daily Paper och K-9. Vet du om K-9 är? K-9 skriver, when I get older, I will be stronger. Vi tre ska göra en grej ihop, vi ska göra en film. Den här låten du lyssnar på, eller någon av låtarna vi gör, vi ska filma en video i Somalia. Så vi ska sätta ihop våra huvuden och några till somalier sitter från Europa. Så sen man ska göra den här videon, jag vill hämta, så typ, jag vill gå till Mogadishu. Jag ska kolla och visa dig vart, jag vill hämta dit såna typ vintage Ferraris typ.
Fattar du? I Mogadishu? Ja, jag svär på alla åker. Man kan ta sådana, det ska inte vara de här nya. Vintage, gamla, fattar du? Men kolla här. Det här är ghetto, det är efter alltid grejer där som händer. Det är ghetto, suka bakara. Det är där man ser lite tabbar och sånt. Tänk dig här och åka i Ferrari och sånt. Yrisar, allt. Det låter jävligt... Nej, inte fint. Wow, det är fint. Det låter kaos. Nej. Blir inte fel? Nej, faktiskt inte. Men hur tror du inte att det kan bli fel? För att jag försöker bara ge en fin bild av det här landet. Varför ska det inte finnas Ferraris i Mogadishu, bror? Varför ska man utgå från att folk är avundsjuka och giriga? Ja, den här grabben, han ska alltid komma med de här motargumenten. Ja, okej, du har rätt i det du säger. Jag behöver hämta, de behöver se det. De behöver inspirational reasons, walla. De har aldrig sett en Ferrari. Jag sitter i barnen, kom, sätter och kraschar den också. Du föddes i ett land som aldrig var dina föräldrar. Jag frågar farsan varför livet var så hårt. Han svarade, min son, vi är så långt hem. För mig, mitt mål med det här albumet var egentligen att jag vill ta in så mycket folk, andra producenter som jag älskar och försöker få ett nytt sound till Yasin. Jag vill få det låta som 98 fast dyrare. Det är min vision. Vad är din vision? Jag vill bara rappa. Är det sån rap? Jag har skrivit de här texterna, vet du, det är som att det sammanfattar lite de här senaste åren och det var ett sätt för mig att typ skriva av mig de här senaste åren och typ det albumet blir typ början på nästa kapitel. Typ. Så känns det. Mm. Jag skulle säga att jag försökt få fram den djupare delen. Han är ju, Yasin har blivit äldre. Och blir man äldre så mognar man till. Och när man mognar till så börjar man tänka lite annorlunda kring sättet man skriver. Och så jag har alltid varit, jag har alltid försökt att få fram den djupare delen av Yasin. För att det finns väldigt mycket där som jag själv inte vet om. Som jag får höra via hans låtar också. Hey. Jag sitter med fulla, jag får inga brev. Fuck 2021, 22, 23, 24 år. Ändå en OG i spelet. Säg till min nya uppställ dig ledet. Amir har proddat, försök inte ha felet. Det är mycket som har hänt sen Spider-Man del 1. Alltså det är som att jag uppdaterar dig från vad jag sa i Spider-Man del 1. Det är som en, alltså, för jag svarar typ till det egentligen. Det är därför jag säger att det är mycket som har hänt sen Spider-Man del 1. Jag svarar direkt till Spider-Man-låten. Det är som att jag svarar till mig själv. Du kan inte vara i trakten in om du inte är härifrån. Klart att jag får paranoia varje gång jag taggar härifrån. Vi snackar trakten min, hur mycket har du förändrat sen dess? Jag vet inte, det är mycket, jag har blivit längre. Sa du att jag har blivit längre? Ja, det är mycket som har hänt. Jag vet inte, jag svär, men såklart alltså livet. Du har en dotter. Hur har det förändrat dig? Att ha en dotter, det gör mig alltså, till den, att vilja bli den bästa personen, faktiskt. Det är ett barn, typ, synare. Hur ska man säga? Det är fett roligt, hela processen. Jag ska tycka, jag njuter av den. Jag har längtat, jag har alltid behövt något sånt här. Och det har alltid varit full speed och det är roligt. Men det är den största utmaningen jag hade i min dotter. Jag sitter inlåst, sju våningar upp, ingen frisk luft, utbränt. Jag pallar inte sen skit idag. Vi har haft det albumet ett tag. Och så har vi kommit tillbaka till en låt som jag också älskar och det är Fri från mig själv. För någon konstig anledning, Yasin vägrade se den för vad den var. Jag älskar den nu, alla. Så för honom var det Fri för mig själv. Och jag satt i månader och sa, Yasin, snälla, den måste vara med på albumet. Och han sa, nej, några veckor sedan. Till slut så bara ringer han mig. Och det enda anledningen till varför han ville ha med den på albumet är bara för att hans kusin sa att den var bra. Och jag var så här, jag bara... Det är lill kus, man kan inte se något än. Tror de att det är lätt att växa upp som vi har gjort? Det är ett pokerbord och Gud har gett dig mycket bättre kort. Jag har suttit mer än halva tiden. Mucksjuk, väntar på att bli villkorligt frigiven. Min övervakare försöker få mig börja tänka om. Jag sa till henne, det har gått för långt för mig att vända om. En penna, en pistol, pengar, poesi och sex. Vi har barn som mördar män som mördar sina ex. Det är den som är hjärtat av hela albumet. Den heter pistol, poesi och sex. Det är den jag gillar. Det är det jag byggt hela albumet kring. Så. Vet du vad jag har tänkt om? Att den ska vara med. Men det behöver du inte ta upp nu, för nu kommer publiken undra vad det är för låt. Och så kommer de börja hacka oss, bror. Jag ser till mig, rappa oss, tell your story. 10 000 timmar i en studio, det är det. Lär dig dina rättigheter, äg dina mastrar. Går du på ett möte, häng med. För alla har vi åkt på den. Vi många ställen, man kommer från förorten kanske. Man är inte så insatt i juridik. Man hänger inte med. Man rökte en joint innan mötet. Folk är skitsade, bror. Folk är sjuka, walla. Man går dit så att tjup helt flummig. Man hör bara pengarna. Man hör några pinnar. Man är hooked. Vet du vad jag har tänkt på jättelänge?
att på fritidsgården folk ska ha, då, om det finns en studie i fritidsgården också, en jurist som alltså, lär dem exakt vad man ska göra med musiken, vad är dina rättigheter, vad har du. Mm. Det är jätteviktigt, för att jag lovar dig, det finns hajar där ute som, alltså bror, de går på 17-16-åringar, bror. Mm. Ni fattar det, som inte så gott klart skolan. För att göra musik är en sak, men driva företag är en helt annan grej. Det är ingen slösa min tid, det är nog därför många säger why be long time no see. Barnen skriker fuck the police, ändå de skjuter skarpt för att ta deras. När du säger, jag sitter inlåst 7 våningar upp, ingen frisk luft, utbränd. Är det ett riktigt ställe eller menar du mentalt? Nej, jag satt på 7:e våningen i häktet, bror. Okej. Okay. Jag satt på 7:e våningen, ingen frisk luft, jag är utbränd, jag pallar till exempel lite. Alltså jag är utbränd från ute när jag kom in. Mm. Det brukar ta skitlång tid då. Alltså lugna ner sig, varva ner och så man är helt utbränd. Det är då du känner allting när du kommer in där. Mm. Du kan sova i 10 dagar. Det är det med utbränd, så jag pallar till exempel lite. Plit är de som jobbar. Det är ett fyllt ord för en prison guard, fattar du? De gillar att du kallar dem så. Sen kallar dem plit. Sen de öppnar dörren hela tiden och öppnar luckan, fattar du? När de skerar mat och sånt. Så jag pallar till att se dem inte. Typ. Hatar att se deras ansikte. Mm. Hatar ett startbord, jag ska göra. Men jag gillar att se deras ansikte. Så. Priset till årets hiphop, R&B och årets artist delas ut till Yasin. Typ när jag vann radio, min radio, den slutade funka. De typ tog bort det för att jag inte ska höra för mycket. Är det sant? Ja, så jag kunde inte höra på P3 i radion. Jag kunde inte höra vad folk säger i debatter. Bara om det kom på TV. Så jag tänkte att det är en avdelning. Sen det är massa grabbar. Så bam, bam, bam. Det vankas att jag vinner. Så vad var typ det? Så nästan då jag vaknade var tillbaka till vad jag måste där cellen och hämta kläderna. Det var same shit. Men tillbaka till rutinen och häktet. Gått samma saker. Sitter i cellen. Det var bara en snabb grej på TV. Typ. Mm. Man kollade, man garvade. Jag hade min snus och jag hade min bättre sourcream chips. Alltså. Jag var på topp. Det var en grabbis. Bro, jag hade snus, valla. Jag var på topp. Det bästa dagen. På min mamma, jag var på topp. Det var precis vid kiosken. Jag fick kiosken och sånt. Kastade, valla. Det är inte värd något. Det är viktigt att visa. Det sjukaste av allting är att han har rätt. Den är inte värd någonting. Åh gud, det är inte så. Den gör ingenting. All den här skit, det gör inte någonting. Alltså, för det är som att de säger, vi ska inte ge andra chans. Vilken chans är det du gör med den här glasbiten, ja? Det är viktigt för folk att förstå att en recension gör inte livet lättare för någon här ute, voilà. Eller en grammis eller någonting. Tänk inte på de här grejerna som de sen ska sitta och reglera för det, eller ge dig restriktioner, du ska inte få det, du ska inte få det. Vem är du och sitter med vad jag ska få och inte få? Jag går och tar. Så jag lever. Den 23-åriga artisten och rapparen Yasin. Rapparen Yasin Byn. Rapparen Yasin Mahmoud. Rapparen Yasin. De vet inte någonting om mig, de pratar bara om samhället, de pratar inte som mig. Det är bara en metafor, typ. Det känns som figuren. Yani. De pratar om, det känns så där för mig. Typ. Jag kollar på TV, jag är inte där, det är någon som pratar om mig. Det är fett konstigt. Vissa personer de måste röra elden för att bränna sig. Mm-hmm. Andra de behöver bara se någon bränna sig för att fatta att det där inte är bra. Och jag brukar säga att jag är den brinnande mannen. Så du kan kolla till mig för att se att inte röra det jag gjorde. Fattar du? Att jag har alltid varit det i orten, så... Ja, ni har folk om man alltid, ungarna alltid varit smartare än mig, alltid varit dessutom. Alltid varit dessutom går in. Jag har alltid varit frontline, valla. Ja, vi uppväxtar med varandra, valla. Han är också smartare än mig, valla. Så som jag har gått in i musiken, det finns ingen turning back. Om jag musik floppar, jag kan inte gå och jobba Ica, ingen kommer ta mig, yani. Man kollar artiklar och sånt. Jag kan inte ens jobba på Ica, på min mamma, det är över. Jag har inget val, bror. Jag är där ute, jag pushar. Jag ska vinna, fattar du? Det är så jag känner. Om jag måste. Alltså tänk att det här är det enda jag gjort i hela mitt liv. Jag har också suttit inne och städat och för pengar gjort såna här grejer. Fattar i timmar. Jag har varit där om jag måste. Jag har varit mycket. Alltså tänk att mycket av min karriär, mina största framgångar, mina största ting, jag har suttit och gjort så. Förstår du? Så det finns ingenting jag kan. Alltså jag kan inte känna sådär. Uff, jag vann en Grammys, jag är på topp, nej. Men nästa dag jag frågade om salt, man stängde dörren i mitt ansikte. De var till mitt leke, han var till mitt rum, bara för att jag har Grammys, du ska få extra salt. De idrar med mig, fattar du? Jag säger, så det finns inte den där grejen, jag har inte den i mig. Typ, jag har inte fått känna, jag har inte fått hybris. Jag har inte fått möjlighet att få hybris. Typ, fattar du vad jag menar? Så jag har inte det där. En grej jag ska veta, om det gäller att jag ska hämta pengar till min familj, det finns ingen annan person som kan få mig känna någonting över det jag gör för att hämta pengar till min familj. Det är jättefyllt att tänka att jag skulle aldrig kunna jobba på en 9-5 jobb. Men folk sliter, de har barn, allting. Jag har full respekt till dem. Bara för att du är miljonär, det gör inte dig mer man eller kvinna än den här personen som går och sliter varje dag och hämtar mat hem till. Förstår du vad jag menar? Jag hade gjort det också för min dotter. Ja. YB, Stockholm, Sweden.
Pistoler, poesi och sex ute snart. Let's go! Boom! Rap är ingen konst, det är bara rap. Han som dog igår, det är inte bara en siffra, det är min grabb där jag bor. Standarden är sämre än du tror. Han som sticker ut, det är inte han med hål i sina skor. Hur jag mår, morsan sa jag inte hennes son när hon såg. Vad är redo att göra för att ta mig härifrån? Jag vill ha mer, se min farsa tagga, jag har aldrig varit hel. Broke is a joke, men jag måste ta det lugnt, jag har fortfarande min del. Plus jag har en unge nu, för mycket står på spel. Skriver det jag ser, men att kritisera hellre det jag skriver än att kritisera det jag ser. Vet du vad? Om jag lyckas ta mig två stationer härifrån så är jag glad, det är det. Det är vad det är. Igår jag fick en shoutout från Hasse Aro på TV3, så du vet. Rap är ingen konst, det är bara rap. Det är ett sätt att prata ut när samhället gör det lack. Vet du vad? Vi kan slå vad? Du kommer läsa om en tillskjutning imorgon eller idag. Rätta mig ifall att jag har fel. Rätta mig ifall att någon skrev till dig brev när du satt och du ser. Det här är ingen konst. Fina recensioner har väl aldrig gjort livet här lättare för någon. Igår två av mina vänner tänkte skjuta på varandra för en kund. Att prata om en verklighet som det underhållning får du låta lite dum. Dum, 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 dum. När jag sitter inne är det enda gången som jag får en fucking lugn stund. Det är svårt att säga vart jag kommer sluta. Den här bollen, den är rund som fan. Ey, rund, rund, rund. Vilken skulle du säga är din favoritlåt som du har gjort? Det spelar. Jag tycker det är min bästa. Men vad är det? Yes, mannen. Jalla då. Rösten, jalla då. Fuck you bitch and the click you claim. Jag har en kod 45, kom och test i sven. Den där ger mig typ en nostalgisk känsla. Jag tror det leder tillbaka dit. För den där tiden, rösten, det var då jag kände typ att jag är din. Första gången, typ, faktiskt. Innan det var så jätte... det var... Jag vet vad det var? Det var så här, typ... Jag tycker det var där jag typ utvecklades. Innan det var så här. Jag tycker Guds förlåt, jag utvecklades. Ja. Berätta bro, JB. Här är kameran, berätta hur kom du på att vi ska göra skivor? Berätta hur du kom till att du skulle böckna skivor. Alla de här låtarna spelade för dig, det var för han hade dem på skivan, vi väcklade skivor. Fattar du? Så nu folk har tagit dem, de har laddat ner dem, de har släppt dem i miljonervisningar. Och mina kompisar älskar den, kolla, mina kompisar älskar den. Och jag inte gillar den. Det är så låtar läggs. Jag skickar till dem. De bara, fattar du? Det är exakt så låtar läggs, alla. Jag skickar till dem, de går ut och blir bangers på Soundcloud. Typ, så där. Sen det är inte min. Det är inte min låt, fattar du? Det är de som släppte det. Det är det jag menar, den lever sitt eget liv. Det var det den var menad för. Det ska inte vara något annat, fattar du? Jag lovar att vissa låtar som jag släpper själv hade varit mer bang än att de är läckta. Det har sin egen effekt. Att den är läckt, det är exklusivt, ingen har den. Den har sin egen form av konst, typ. Att det läggs, jag vet inte, jag börjar se det så, typ som att det läggs, sen det har sin egen, som min bitch och sådana låtar som aldrig kom ut, men de är där ute, de har påverkat folk, de har gjort mina fans. Vart jag går så var min största låt, jag släppte inte den själv. Man är över att jag går, jag hör en massa skit. Du har Benny mid i mun, för du vet det jag ska bli. Du försöker komma med, men du slösar bara din tid. Om du brinner på en bro, det jag kan starta. Jag måste bara ändå berätta, typ, när jag skulle gå i gymnasiet. Sen, det var så där, gymnasiet hade börjat. Så jag gick så där till ensta gymnasiet. Sen jag går in i klassen, allting. Sen hon räknar alla namn. Sen hon räknar till mitt namn. Sen gick det när jag bara... Vart är mitt namn? Det var någon som sa till mig, du går i den här klassen. Jag såg ditt namn. Jag bara, okej, kom. För att jag kommer dit, det är så. Jag kom från Rinkeby skolan. Jag tänkte automatiskt jag har en plats där. Sen hon räknade upp namnet, så mitt namn var inte med. Sen hon bara, jag gick till kanten. Jag bara, varför inte mitt namn med? Hon bara, du går inte här. Sen gick till rektorn. Hon bara, jag är inte inskriven här. Så jag gick hem. Så jag låg hemma och sådär typ en vecka. Sen min mamma, hon blev fett arg. Hon tog mina kläder och kastade ut mig. Hon bara,
Hon väckte mig 7 på morgonen. Hon bara, du ska ut. Jag bara, vart ska jag? Hon bara, du ska gå någonstans. Jag bara, vart? Hon bara, skiter i alla andra barnen. Gå någonstans. Gå och ställ dig i tunnelbanan eller någonting. Hitta någonting. Hon bara, gå ut. Kom tillbaka med ett jobb. Någonting. Det var tjockt jobbigt. Varje morgon hon väckte mig. Jag var tvungen att gå ut. Sådär. 7-8 på morgonen. Jag står med mina gamla klasskamrater. Så att de ska gå till gymnasiet och sånt. Jag hänger med på, jag hänger på dem. Jag tågluffar hela dagen. Så jag går hem. Tjockt tråkigt. Gå några varv runt huset. Ja, man får gå. Det var riktigt sån grej. Jag bara, skiter i. Du går till skolan. Sen till slut jag hamnade typ i en skede gård. Jag fixade in mig där. Sen jag var där en månad. Sen jag blev, jag tröttnade. Det var då det vart jag går. Jag kommer ihåg exakt en sån här dag. Hon kastade ut mig. På Gud, jag kommer ihåg. Jag hade tur. Jag ringde Savas. Han var vaken tidigt. Jag bara, yes. Jag väntade typ 3-4 timmar. Typ sådär. Klockan blev 11 typ. Sen var jag bara, yes. Jag gick dit. Jag gjorde vart jag går. Jag kommer ihåg det som igår. Jag svär på Gud. Säger du Martin, jag hade så tråkigt. När solen gått ner och alla börjar dricka, jag vill att jag och du ska åka iväg. Vi tar en flaska från en lyckig storm, men om jag kör ikväll, vi kommer krocka i tre. Det är någon kvart, så jag kommer hem. Alla de här grejerna, jag har sagt, det är en kvart, så jag kommer hem. Jag fast är en kvart, om igen. Det var så saker, jag fick hämta det här till mig, tänkte. Tänk att det är samma person som hämtar Spider-Man och Hoodridge hämtar Hardy. Alltså fattar du vilken producent vi pratar om? Fattar du? Alltså på min mamma, det är helt sjukt. På en och samma album, yani. Walla, om jag gör en låt med en producent, jag skickar den till Amir. Om Amir säger den är skit, jag säger den är skit. Det är så enkelt. På Gud, det är så enkelt. Vem det är och jag skiter i om det är Metro Boomin. Jag kommer ändå skicka den till Amir. Vet du många gånger walla. Han har ringt mig och varit hypad över någonting. Så han bränner mig. Jag bara, och jag bara, nej, det var inte bra. Och han bara, direkt, han blir så här, han bara. Jag blir tjock nere. Baby, kom hit, du får en omgång. Jag snurrar i en C-klass i London. Ingenting är längre som Any kind of beef, brother, we don't make up. Street, shall I get my kick up. En grej jag vet, det är Sverige, det är svenska, det är det som lockar. Folk tror att man ska åka, som jag sa innan, man åker till England, man ska börja göra drill. Bara för man gör det med. Det är inte så. De kommer till dig för din stil. Det här svenska, det är ändå någonting man ska hålla i, så det är vår egna stil. Det är någonting vi har skapat här själva. Och sen det är det man ska bygga. Och sen det ska bli internationellt, fattar du? Så från sitt håll. Som svensk artist och sjunga på svenska, du är inte next up, fattar du? Men du måste ta din plats. Jag gör mig next up. Fast inte på svenska, det är det handlar om lite. Så ta din plats, men samtidigt veta din plats. För mig nu, jag ser på mitt skapande och så viktiga saker jag har att säga på det här albumet. Det passar inte, det är för personligt för att ha någon i, för att det är för intimt, det är för personligt för att ha någon annans röst i, förstår du? Det är så där, nu jag börjar se det så där, på att man kan göra features med varandra, singlar och sånt, lalala, om det klickar, men i album, när du har någonting att säga och berätta, det måste make sense vem som är med. Nu i det här albumet, just det här albumet, det blev bara jag, för när jag skrev den, jag satt i häktet och det var bara jag. Men nu, det blev inte så. Jag var helt själv faktiskt. Och nu i bilden, i mitt huvud, i den här filmen, jag är faktiskt själv. Så det går inte att ta in någon. Det blir lite svårt. Exakt, det blir typ så här, någon annans tankar, någon annans känslor. Och just nu, det här, det handlar faktiskt om mig. När solen gått ner och alla börjar dricka, jag vill att jag och du ska åka iväg. Vi tar en flaska från en lyckig storm, men om jag kör ikväll, vi kommer krocka i träd. Vem är som du? Jag vet att du har min rygg, så jag har det. Vem är som du? Jag vet att du har min rygg, så jag har det. Det är långt kvar tills jag kommer hem, fast i en loop om igen. Det är långt kvar tills jag kommer hem, jag är fast i en loop om igen.